Finns det några speciella spelare som du tycker har utmärkt sig i de båda lagen? Ja, Daniel Deniz, nummer 5 på försvaret i Djurgården, är väl solklar. Jag skulle vilja också framhäva hela den offensiva linjen för Djurgården. De har verkligen hållit Karlstads defensiva linje i schack. I Karlstad så måste man väl nämna Cedric Townsend som har sprungit med bollen själv ett antal gånger. Och på defense så... Ja, Carl Karlsson hade en sack där, han är alltid dominant. Ja, dock måste vi väl återknyta till det vi sa i slutet av första halvlek, att Djurgården har verkligen spelat efter sina resurser och gjort det onekligen på otroligt bra sätt. Det måste man säga. De har stått i cover 2 95% av tiden, de blitzar sällan, de spelar sitt zonförsvar, håller allting framför sig. Och de, Karlstad har spelat dem lite i famnen, de... Leta de här stora spelen som Djurgården utmanar dem att få. Spela mycket lättare fotboll så kommer Karlstad flytta bollen på ett mycket effektivare sätt. Ja, man ser att det är svårt för Townsend att både kalla matchen och spela den så att säga. Ja, det är inte det lättaste att vara spelande koordinator i Superserien. I Division 2 och Division 1 så går det väl an, men i Superserien det är en helt annan nivå. När vi ser lite publikbilder här så kan vi också meddela att vi har en publiksiffra på plats som är ganska imponerande. Ja, runt 900 personer fick vi höra här. Ja, vi har 900 personer på plats för Superseriepremiären. Låt oss hoppas att de får bli bjudna på en härlig andra halvlek. Den första var riktigt bra. Här kommer Djurgårdens... Mycket längre spark av Karlstad den här gången. Och det är nummer 20, Jean-Paul Alcantara, som famlar bollen. Och det är Djurgårdens boll ändå. Det var lite slarvigt där när han fick så många fina yards, Jean-Paul. Jajamän, dock ingen skada skedd ser ut som. Jag tror att han har lyckats återta den här bollen. Jajamän. Så en bra return ändå, nästan upp på mitt plan. Ja, det var väldigt bra. Karlsson sparkade långt där och det blev ju ändå misslyckat, om man får säga så. De tog sig många yards. Men just där i special teams, det blir... tyngre i början av säsongen. Man är inte riktigt samspelta och har inte samma timing man har senare på säsongen. Special teams, det vill säga sparkspelen, är lite svårare i början av säsongen. Jajamän, och just Alcantara där som stod för returnen är väl den utav de nyförvärven från Tyresö som har syns mest jämfört med Nilsson-bröderna. Han var linebacker i Tyresö i fjol. Här i Djurgården har han spelat lite olika positioner. Returnman, kicker och safety. Ja, vi har en sweep här med Nogor. Det är väl inte riktigt hans typ av springspel. Han blir snabbt i fattig, jagad av Karlstad försvaret för plus minus 0 yards. Och återigen out of bounds. Han har haft ett par runs där han har tvingats ut utanför spelfältet. Ja, men Nogors springstil och storlek gör honom lite mer effektiv insidan, alltså mellan de två offensiva tackles. Det här med att springa outside zone och sweeps är väl inte riktigt hans stil. Nej, precis. Och, där, och just i det här spelet på insidan har Djurgården tufft naturligtvis mot en väldigt stark insida för Karlstad. Precis, men jag tycker att just i passing-gamet har Djurgården imponerat när det gäller sin offensiva linjen. De har verkligen passblockat en aggressiv front väldigt effektivt. Då har vi en counter-trap här till Axel Karlström, tror jag, deras fullback, andra fullback är. Han springer från first down med mycket kraft. Ja, riktigt, riktigt fint sprunget. Naturligtvis en first down och lite mer därtill. Djurgården har alltså bara 4 poäng upp och har bollen i ett bra läge. Ja, de flyttar bollen väldigt effektivt här på den här. En counter-trap alltså. De fejkar sweep och kommer sen tillbaka med sin fullback som står uppsättat. Alltså de står inte i vanlig I-formation utan en I-formation med en fullback flyttad dit åt sidan. Nu är de i en vanlig I-formation här med Taren, 2 receivers och 2 backar i backfield. Och Barillas tänker passa den här gången. Har återigen bra protection och en receiver öppen. Bra fångat där av nummer 19 Sebastian Blom. Nummer 30 Karlstad försvaret Anders Järpstedt från det norska nyförvärvet gör en säker tackling. Men det är många yards. Fin tid fick Barilja, så han placerar bollen bra till Sebastian Blom som är deras bästa mottagare idag. Ja, Blom har visat sig vara ett riktigt vapen för Djurgården. Ja, han såg honom några matcher i Division 1 i fjol där han fullständigt dominerade både som returspelare och mottagare. Jajamän, Barilja tillbaka in på plan. First down för Djurgården och första om mål faktiskt. Mindre än 10 yards till Lemson. Ställer de upp i en vanlig I-formation igen. Nej, det är en offsetad. Axel Karlström är offsetad här. Och det är en outside zone till Nogor här. Han kattar tillbaka den. Han försöker komma tillbaka här.
Det blir väl en 2-3 yards på det här spelet. Ändå stark. Man ser hur tufft det är att få ner honom även ett sånt fysiskt lag som Karlstad. Ja, Nogor är en väldigt stor och stark running back och det är inte de minsta killarna han möter direkt. Nej, starkt jobbat där på insidan. Ett par tuffa yards. Kommer få andra mål från, ska vi kalla det femman? Ja, femman, fem och en halvan skulle man väl kunna säga. Japp. Tror du Djurgården kommer sätta upp bollen i luften igen eller är det marken man håller det sig på? Det kanske blir en play action nu. Det känns som en väldigt, väldigt play action down här. Nu är det tre backar. Det är full house backfield. Två fullbacks och en halfback. Och två tight ends har vi på plan också. Nu ska vi se. Det kommer en play action här, men Carl Karlsson sackar Barillas och det är en fumble som skopas upp här av Karlstad. Oj, oj, oj. Vilket avgörande ögonblick. Carl Karlsson är en fantastisk svensk försvarsspelare. Och vilket spel han gör här. Nu är det lite bråk här, frustrerade. Det är ett fantastiskt spel av Carl Karlsson. Han får gott om tiden då på playside med Carlos Barillas. Men baksidan där, det var left tackle som fick slåss mot Hercules själv skulle man väl kunna kalla honom, Carl Karlsson. Jajamän, och den matchen vinner man inte många dagar i veckan. Nej, resulterar du i en Karlstad-boll och dessutom penalties här. Kan vara mer än en penalty på det här spelet faktiskt. Såg en Djurgårdsspelare som kom in sent i den situationen i alla fall. Vi ska se här. Ja, det är både penalties på Karlstad och på Djurgården. Det är Asker för Karlstad och sen så är det Christian Nilsson som drar på sig penaltin för Djurgården. Vi låter Udda vara jämnt. Ingen förflyttning utav bollen utan istället första och tio för Karlstad. Jag vill också poängtera att det var nummer 8 Daniel Julin som plockade upp fumben Carl Karlsson skapade och returnerade för många år. Mycket, mycket stort spel här för Karlstad. Ser ut som Karlstad har bytt center här eller misstår jag mig? Se om vi kan få en närbild på det kanske. I alla fall, ordinarie centern är ju en väldigt bra center. Kristoffer Hellborg. Kanske är honom, han kanske bara misstar mig. Nej, det är Kristoffer Hellborg. Oj, oj. Det där såg inte bra ut. Det där såg inte bra ut alls. Det från, och är det Johan Ståhl som ligger kvar här. Det är ju inte bra för Karlstad-anfallet här. Han har väldigt ont. Nej, precis. Det var det jag sa. Att, när jag sa att det inte ser bra ut så menar jag att spelet inte såg så lovande ut. Och sen så, sekunden senare så ser det inte så bra ut för Johan Ståhl. För han får en väldigt obehaglig position och får vikt över sitt knä och faller obehagligt bakåt här. Jag hoppas verkligen att Ståhl är okej. Okay. Dubbel otur här för Karlstad Crusaders. Ja, verkligen. Det där är en spelare som man vill se i Superserien, oavsett vilket lag man håller på. Ja, verkligen. Han är en underhållare och en spelare av klass. Nu tog han sig för knä här. Vi får hoppas att det inte är korsband eller ledband, utan bara någon liten blödning eller någonting. Höger knä är i alla fall som ser ut att vara skadat. Ståhl är en tuff kille. Mig veterligen inte haft några allvarliga knäskador tidigare i karriären. Nej, jag kunde inte komma på någon här, så det är ju väldigt trist att se sånt där. Det helt på en sån explosiv spelare. Dock lägger han lite vikt på foten här när han går av. Det vet inte hur mycket det indikerar skadans seriositet. Men vi hoppas i alla fall att se Ståhl tillbaks i spel inom kort. Spelet i sig som de försökte se på där var en så kallad speed sweep som inte såg speciellt bra ut. Nej, det var lite problem där med handoffen vad jag kunde se. Ja, runningbacken hamnade i vägen och ja, det var inte bra helt enkelt. Och vi har istället långt att gå för Karlstads anfall. Jag har inte Christian Monclair som fångar den här och det är fyra nya försök för Karlstad. Out of bounds och klockan stoppas. Och där har vi återigen ganska mycket känslor, men det blir inga penalties på den sidlinjen och istället en first down för Karlstad som där tycker jag väljer ett enklare och smartare spel mot Djurgården och flippa ut en liten swing pass. Ja, det ser ut som att Djurgården för en gångs skull blitzar det här. Det är inte ofta de gör det, alltså de skickar försvarsspelare för att sätta press och då dumpar Cedric Townsend bollen rakt över deras huvuden och så är det fyra nya. Ja, om man är inne på Djurgårdens planhalva, precis där på 49-yard-linjen. Townsend fortsätter jobba i shotgun och springspel den här gången. Det är till Montclair som springer för ja, nästan 8 yards här och det ser ut som att en god ram är nere igen, ja, vår umpire. Tyvärr här, han mycket kontakt. Umpire är nog den tuffaste domarpositionen. Jajamän, men han är uppe direkt den här gången, tack och lov.
Kanske bara vill ha lite tv-tid. Ja, precis. Vem vill inte det? Då har vi alltså andra och kort. Bra situation för Karlstad. Man kan använda hela spelboken i det här läget. Får vi se något djupt kanske? Det är, nu är det en chansning här, andra och kort. Man har ju fortfarande tredje down och tar de säkra yardsen här. Så att, de väljer att springa med Forsman. Och det är mycket fint läst av Forsman här. Mycket yards på det spelet. First down med stor marginal. Kan det vara så att Karlstads offensiva linje nu har börjat så sagt ligga ta över den här matchupen mot Djurgårdens defense front? De är väldigt, väldigt stora och väldigt talangfulla här från vänster tackle Thomas Falkelin som nog får ses som den bästa O-tacklen i Europa. Och Kristoffer Hellborg, Daniel Holmgren med flera. Det är en väldigt bra offensiv linje som Karlstad mönstrar. Och nu börjar de komma igång här, stora grabbarna. Återigen är det Denis som sätter pressure. Flinka fötter Cedric här. Springer för många yards och ytterligare fyra nya försök här. Ja, det här har varit lite grann, känns signum så här långt när det gäller Djurgårdens defense. De gånger de har haft problem så är det att man är nära och säkra quarterbacken och så skapar de någonting på egen hand. Ja, det känns som att man bryter ner lite dåligt på den defensiva linjen. Sen tycker jag det är lite konstigt att de linebackers som är i zonförsvar, de har allting framför sig, de borde kunna flyga lite mer aggressivt till Townsend när han väl väljer att stoppa ner bollen. Ja, precis. Han kanske besitter en speed som de inte är vana att se sen. Nej, skulle tro det. Nu har vi under alla omständigheter första av mål för Karlstad. Det är Forsman här, han är väldigt bra på att läsa hålen och det är en touchdown av nummer 3, Christian Forsman. Det där såg ganska enkelt ut den driven måste jag säga. Nu har O-line på Karlstad verkligen steppat upp sig och de flyttar Djurgårdens lite lätta defense front relativt enkelt. De är alltså 10-20 i det här läget och Karlstad ska gå för vad som ser ut att vara ett tvåpoängsförsök. Antingen har kicken stannat hemma eller så har de ingen kickare helt enkelt. Precis. Han väljer att gå tillbaka lite grann till att hålla bollen på marken och han spelar väldigt, väldigt starkt just och stabilt just nu. Karlstad har varit 50% hittills på conversion, satt en, missat en. Ska se vad man väljer att göra den här gången. Den som satt sprang man in med Forsman. Att det var Moncler som sprang in den förra. Nu är det Forsman som springer. Och det är två extra poäng. Jajamän. Forsman sätter tvåan. Och ger oss då 10-22. Då Djurgården ligger under med vad man brukar kalla för två scores då. Två touchdowns som man är i kapp. Så att det här är absolut inte kört på något sätt. Ja, absolut inte. Det är ju nästan en hel halvlek kvar. Så att, Det som blir intressant nu är naturligtvis att se hur Djurgården rent mentalt svarar upp när man var så nära att verkligen få in bollen där nere och gå ledning. Förlora bollen och sen så Karlstad driver lätt ner. Samt att Djurgården är inte ett lag som är vana att ligga under. De har spelat division 1 och dominanta i division 1 i flera säsonger. Så att det är en anpassning bara det att faktiskt möta lag som håller hög klass. Ja, precis. Nog för att Djurgården har varit ett bra lag i division 1, men division 1 är en helt annan sak än superserien. Verkligen. Ska vi se om man kan få en liten boost utav en bra return. Alcantara där bak var ju väldigt, väldigt framgångsrik fram tills att han höll på att tappa bollen i slutet av sin return senast. Karlstad sparkar av. Egen 30-yards-linje som vanligt. Ja, en ganska lång spark den här gången. Djurgården sätter upp sin return. Det är nummer 19, Sebastian Blom. Blev tacklad tidigt där av ett gäng Karlstad-spelare. Ja, men han kommer inte riktigt fram till 40-yards-linjen. Ändå helt okej field position för Djurgårdens anfall. Får vi se om vi får se samma som förra driven. Många outside zone, springspel och sweepar här med Nogor Yemide. Ja, men vi ska se om Djurgården får igång ett springspel lite mer konsekvent eller om man kommer att vara tvungen att mixa upp det och låta Barilja sätta bollen i luften. Vi måste 10-22 i det här läget och Djurgården alltså i behovet av en bra drive. Har vi ett offset eye formation här, alltså fullbacken ställer upp lite i sidan här. Kan det komma en outside zone? Nej, det kommer en sweep, det är ungefär samma spel då. Och det blir snabbt nedsprungen av Karlstad försvaret.
Asker är på den tacklingen bland annat. Och där tycker jag att Jimide har en tuff uppgift. Man försöker så att säga slipa runt på sidan och det finns åtminstone en Karlstad-spelare som kan flöda helt ostört till bollen. Ja, de är lite för snabba här Karlstad-fronten faktiskt. Nu är det kanske dags att öppna upp spelboken och några kortpassningar får ersätta springspelet där. Några driver framåt. Ja. Det blev en yardförlust på spelet under alla omständigheter och vi sitter i 2:12. Play action igen av Barillas. Passning till nummer 28 Axel Karlström. Det är några yards här. Nu kom kortpassningen här. Jajamän, det var framgångsrikt. Hela 6 yards. Nu har vi fått tillbaka lite av det Djurgården förlorade här på förra spelet. Tredje och 6 va? Tredje och 6 kallar vi den. Och Jimide går av plan. Man sätter in en annan running back. Eller om man möjligen väljer ett annat... Nej, det är no back här. Det är no back. Running back alls. Mm. Intressant. På 3:06. 5. Barillas passar bollen. En hög boll till nummer 29. Vann till Romanov. Det är en stenhård smäll här av nummer 20. Det är Romanov som delar ut smällen och Karlstad-spelaren är nummer 21, Viktor Jansson. Stenhård smäll av Valentin Romanov, den forne Karlstad Crusaders-spelaren själv. Hoppas att Viktor mår bra här utefter omständigheterna. Det såg inte roligt ut. Nej, verkligen inte. Vi kan ju i alla fall se att han andas och rör på sig. Och det är naturligtvis en ordentlig hjärnskakning, förhoppningsvis ingenting mer än så. Vi får väl helt enkelt avvakta lite. Nu ska ju såklart inte bara Romanov få beröm för den här smällen. Viktor var minst lika hård, men det tog stopp och det var Valentin som stod upp helt enkelt. Ja, en oturlig situation, helt rent spel naturligtvis. En kollision som resulterar i den här våldsamma, vad det nu är, hjärnskakning eller vad vi kan ha framför oss. Man kunde ju se direkt efter kontakt att Karlstad-spelaren bara så att säga ihop, klipper och tappar medvetande på en gång. Den hördes hela vägen upp hit till pressboxen, den smällen. Ja, där går den, en fullback möter en cornerback. Det är inte alltid rättvisa fysiska skillnader på amerikanska fotbollsspelare. Viktor ska ha beröm för en stenhård fotbollsspelare. Ja, vi kan se att han i alla fall rör sina armar just nu, vilket känns väldigt, väldigt skönt att se. Ja, verkligen. Man är alltid lite orolig för just nackproblem i en sån där kollision. Mm, ja, men verkligen. Huvud mot huvud är inte alltid kul att se. Nej, precis. Annars så är ju den allmänna uppfattningen bland folk som inte känner till så mycket om våran sport att skador är någonting som är väldigt frekvent. Jag skulle inte vilja påstå att det är mer än ishockeyn eller någon annan stor lagsport. Skydden hjälper ju till. Det är väl leder och sånt som får stryk i amerikansk fotboll. Ja, är man rädd för blåmärken och skrapsår så är ju inte det här rätt idrott. Men... Nej, verkligen inte. Men i övrigt så ska man inte dramatisera det för mycket. Får se om det är så att det krävs medicinsk transport via ambulans. Ja, det ser ut här som någon ringer någon. Ja, precis. Vi avvaktar helt enkelt. Han reser sig upp här nu. Härligt att se. Härligt att se. Det var Olof Bjurström, inte Viktor Jansson. Förlåt oss. Ja, Bjurström var det som låg ner. I alla fall under alla omständigheter. Otroligt skönt att se honom jogga av för egen maskin. Får en mycket välförtjänt och sportslig applåd från Djurgårdsspelarna och hemmapubliken här på Östermalms IP. Och därmed ska vi inom kort vara igång med fotboll igen. Resultatet av spelet var en first down för Djurgården. Var verkligen det? Osäker. Ja, det står första försök där borta. Djurgården har hittat någonting där med de här korta passningarna.
ute på kanterna där spelaren efter catch kan göra lite yards. Ja, de har verkligen hittat lite luckor här i Karlsson. Det är kul att de öppnar upp och passar lite. Det är lite trist när man bara springer hela tiden. Det blir inte lika, vad ska jag säga, mycket atletiska prestationer. Nej, precis. Jag tycker att offensiv koordinator Gunnar Wettergren har kallat en bra match hittills. Det måste jag säga. Han har verkligen kallat ut efter sitt material. Har du springspel till Nogård? Han tar många yards här. Han tuffar på här. Stark. Otroligt stark. Det är 8 yards här. Det är ju mer än godkänt. Det är ju mycket väl godkänt springspel. Ja, verkligen. Om man läser på de internetforum som finns i våran ädla idrott så har det spekulerats ganska så vilt att Djurgården skulle ha i princip noll och ingen chans att springa på Karlstads front. Och det har ju visat sig lite felaktigt. Ja, de har inte kunnat sprunga så bra på utsidan, vilket är förvånande. För jag personligen trodde att de skulle kunna ta yards på utsidan, men var tungt i mitten av spelplanen. Men det är ju faktiskt tvärtom. Ja, Djurgårdens offensiva linje har vi berömt förut och det finns ju skäl att göra igen efter det där spelet. Verkligen, de är inte stora men de spelar tekniskt sunt och lyckas få driv på folk ändå. Ja, vi har ett counterspel här till Nogård som man kanske tar hela vägen. Men nummer 30, Anders Järpset här, lyckas knuffa honom out of bounds. Det var väl ingen stenhård tackling direkt, men det får duga den här gången. Det blev i alla fall ingen touchdown. Jajamän, first down med god marginal och en mycket stark rush av Jemide som man börjar komma igång här i andra halvlek. Ja, man ser när man vevar med fingrarna där. Det var lite jobbigt att röra den där stora kroppen så där långt. Nu är man tvungen att byta. Det är mycket energi som går åt när man rör på en 105-110 kilos kropp i den hastigheten. Men mycket effektiv om man ser att Karlstad som ju är ett fysiskt lag har stora problem att tackla dem rent och få ner dem. Ja, det är verkligen. Det är imponerande av Jemide. Då har vi fullbacken Axel Karlström här, bombar loss. Anders Järpset gör återigen en touchdown-räddande tackling. Dock 15 yards på spelet för Djurgården som verkligen har fått igång springspelet här nu. Det är ju inte godkänt från Karlstad överhuvudtaget är att deras safeties ska behöva göra tacklingarna. När man springer med fullback. Nej, precis. Det här är väldigt enkla springspel Djurgården kommer med. Det är ju i alla fall inte på vita tavlan svårt att stoppa, men det är inte där vi spelar fotboll. Nej, precis. Och nu har vi alltså återigen Djurgården i ett bra poängläge. Första och 10. Springspel till nummer 8 i Djurgården. Nummer 8 i Djurgården har jag faktiskt inte på spelarlistan så jag kan inte säga vem det var. Icke desto mindre så var det ett mindre framgångsrikt spel. Såg ut som att han tittade lite ner i marken för det fanns en cutback tyckte jag. Jag tyckte också det såg det. Det var kanske lite en nerver där. Någon har ju tidigare spelat i Superserien med Tyresö i många år, så att för honom finns det nog inte så mycket nerver. Han har mött många tuffa försvar i sin karriär. Jajamän. En passning från Barilias, han pumpfakar, går tillbaka här. Anders Järvset, interception, vilket... Nej, domaren vinkar bort den. Och ett mycket fint spel av norrmannen Järvset. Ja, han tappar den, han har ett läge där. Jag hittade nummer 8 i Djurgården, heter alltså Saman Assad, som sprang med bollen där på försöket tidigare. En viktig down för Djurgården. En third down och långt och ett field goal är ju inte riktigt vad man är ute efter här. För då ska man fortfarande vara nere med 9 poäng, alltså 2 scores. Precis, jag tänkte säga att nu måste man passa, men efter hur Djurgården har sprungit sina traps och counters så vet man väl aldrig. Det kan lika bra bli ett springspel för first down eller touchdown här. Intressant spel. Det kommer ett springspel till Nogård här. Han blir stoppad ganska sent, men det är fjärde försök. Ja, och då ska vi se vad Djurgården väljer att göra. Ja, in med McCarthy och company. McCarthy som man säger long snapper, vilket betyder att man kommer att gå för ett field goal, vilket inte är fel även om man vid en lyckad spark nere med 9 poäng. Så är det mycket tid kvar utav matchen. Ja, verkligen. Det är över en hel quarter kvar, så att det är bara att samla poäng på tavlan här, så att i fjärde vet man mer exakt vad det är man måste göra för att vinna matchen.
Det är nummer 20, Jean-Paul Alcantara som sparkar för Djurgården. Nummer 19, Sebastian Blommer, holder. Och den ser ut att vara bra. Och det är 3 extra poäng till Djurgårdens i. Riktigt tjusigt jobbat. Bra snap, bra hold, perfekt spark och bra blockering. 3 poäng för Djurgården. Kul att få se field goals i Superserien. Det är inte man helt bortskämd med. Nej, och speciellt av en kille som gör så mycket som Jean-Paul. Ofta så brukar man ha en utpräglad kickare, en kille som bara kickar. Men Jean-Paul spelar lite av varje här och han har ett starkt ben här på field goalen och är säker också. Om jag missminner mig så har Alcantara faktiskt varit proffs i vanlig fotboll i Chile. För ett par år sedan. Då är det kanske inte så konstigt att han kan sparka en avlång fotboll. Precis, det finns lite tryck i det där benet. Då ska vi se om Karlstad kan fortsätta den fina trend man hade förra gången man var inne offensivt. När man ganska så enkelt drev ner för touchdown. Ja, se hur offensiv koordinatorn Cedric Townsend fortsätter att kalla spelen här. Ja, det var nog viktigt för Djurgården att få poäng på den driven. Men alltså tar kommandot lite grann i... Returspelare för Karlstad är nummer 30, Anders Järpset. Och nummer 6, Daniel Eriksson. Har tillräckligt bra fysik för att hålla så här långt i matchen. Ingen stål där bak, vi får se hur det är med honom. Det är norrmannen Anders Järpset som tar bollen här. Vi ser hur explosiv den här dominanten från norska ligan är. Han blir tacklad ganska tidigt på 25:e yardlinjen. Såg lite tveksam ut där. Ja, han verkar ju inte vara deras ordinarie returspelare och då är det lite ovan på matchdag att få gå in och returnera bollen. Precis, vi har ju alltså vant oss vid att se stål där nere och han utgick ju med en, som det såg ut, lite otrevlig skada och hans återkomst är väl högst tveksam. I den här matchen. Då har vi no huddle, alltså ingen samling för offensiva spelkallandet där. Karlstad kom ut högt tempo igen. Första 10 egen 25 för Karlstad. Cedric springer bollen själv. Det blir bara 2 yards den här gången. Nu börjar Djurgården anpassa sig efter Karlstad-anfallet. Riktigt, riktigt fin tackling där. Var det James Robinson inne på den tacklingen, tror jag? Det såg ut som Smokey. Ja, det tydligen är att Djurgården blev en tackling där. Mycket inspirerat spel utav Robinson och Djurgårdsförsvaret. 2 yards på spelet, andra 8 för Karlstad. Defensive line är för att försöka göra lite... Vilka samma spel i backfield. Det lyckades bra på det här spelet. Forsman. Vi ser, han tuffar på här. Inte riktigt first down, men en bra game. Vi kommer att ha 3rd och kort. De får gissa på att Cedric här väljer att ta bollen själv igen. Det skulle vara otroligt stort för Djurgården att få ett stopp här, 3 och ut. Springer vi med Forsman här då. Det är många, många yards. Han tuffar på mycket bra, Christian Forsman här. Bryter ett antal tacklingar. Riktigt, riktigt bra sprunget av Forsman. Han brukar gå under smeknamnet Tjuren från Kil, och nu vet ni varför. Han bryter flera tacklingar där, men stoppar till slut av Djurgården nere på... Då är 3rd kvarten slut. 10 för Karlstad. Och vi har alltså en ställning just nu på 22-13 i Karlstad favör. Vi har också noterat att James Robinson, som inledde matchen som safety, numera spelar defensive end. Och det var från den positionen han gjorde det här utmärkta spelet för ett litet ögonblick sen. Ja, vi har en Djurgårdsspelare nere på plan, ser ut att bara kramp. Ser ut som amerikanen Patrick McCarthy, va? Ja, men stämmer bra det. Men vi har första 10 för Karlstad. Djurgårdens 45. McCarthy stretchade mellan quarters, tvingas inte av plan eftersom det inte var någon skadad timeout. Normalt sett när man blir skadad så blir man tvingad att stå över minst ett spel innan man får gå in på planen igen.
Ja, då ska vi se. Första 10 för Karlstad. Townsend igen, och det är många yards, och det här kan bli touchdown här. Är en räddande tackling av Djurgårdsförsvaret. Tycker du att Djurgården i det här läget ska chansa lite mer och inte spela med så många spelare djupt, utan sätta lite mer tryck på Karlstad? Tror du blir flytta ner fler man i boxen så man kan stoppa springspelet här och få tillbaka bollen, för han har fortfarande väldigt stora chanser att vinna matchen. Ja, precis. Men man har väl inte riktigt råd att spela konservativt i det här läget. Man måste ju ha tillbaka bollen. Nej, man måste rulla tärningen och chansa lite grann här så att man kan skapa en fumble eller så pass mycket tryck att Townsend tvingas kasta en interception. Precis, för Townsends passningsspel har ju inte klickat, kan man inte riktigt Nej, säga. Nej, inte idag. Och det kan ju bero på att det är första matchen. Det är inte konstigt att folk är rostiga. Och det är till Forsman igen. En ganska hård tackling där av nummer 7, Patrick McCarthy. Ja, 4 yards gain ungefär. I det här läget så är ju Karlstad väldigt, väldigt nöjda med spel som är 4-5 yards. Äta klocka och se till att Djurgården inte får chans att känna så mycket på bollen här. Ja, nu vill Karlstad bara vinna matchen. Matchen ska ta slut fort nu för Karlstad-killarna. Och Karlstad har ju naturligtvis ingen brådska i det här läget. Det är ju bara att ta så många sekunder man bara kan innan spelklockan säger stopp. Verkligen. Springer de med Forsman igen. Jag hittar en liten lucka. Inte riktigt first down, men en bra gain igen. Förklara det här med spelklockan. Ja, när domarna sätter bollen i spel, alltså huvuddomare Kåre Axel med vitkepsen, han blåser pipan när de har spottat upp bollen, som det kallas på svengelska. Den ligger på plats helt enkelt. Så blåser man i pipan, då har man 25 sekunder på sig att få igång spelet. Nu har vi en skadad Karlstad-spelare här. Ser inte just nu vilket nummer det är. Det var nummer 67, Björn Andersson. Online-spelare för 1986. Som får se speltid här i första omgången. Startade inte matchen, men har kommit in nu. Hjälps av. Alltså den tredje skadan vi ser från Karlstad håll som hjälps av plan. Ja, det är ju väldigt trist att se skador överhuvudtaget, så att hoppas att killarna kommer tillbaka så snart som möjligt. Ja, och det har ju pratats mycket om att det fysiska spelet skulle vara Karlstads styrka, men det är faktiskt Karlstadspelarna som har fått smällar och tvingats kliva av. Ja, det verkar som det. Ja, då har vi tredje och kort för Karlstad. Viktig down här nu att konvertera till 4-9. Springspel med Townsend igen då. First down. Och mer där till. Det är mer, ja. Townsend skaffar Karlstad 4 nya försök. Vi kommer att ha första 10 på Karlstad nere på Djurgårdens 12. Ja, den stora skillnaden är ju just som vi nämnde tidigare att Townsend är väldigt mobil quarterback och skapar mycket på egen hand. Precis. Karlstads passing game har inte riktigt klickat idag. Vi får hoppas att det blir bättre andra omgången. Det här är ett lag som förväntas att vara lite av en passningsshow i Superserien. Naturligtvis skadat av att Ståhl har utgått, men ändå förväntar man sig lite mer i luften. Verkligen. Kan fortfarande inte påminna mig att Holm har känt på bollen idag. Fickan bryts ihop. Det är nästan en sack av Daniel Denis, men Townsend springer ifrån honom. Han lägger upp en boll här i en zon. Han kastar power och bounce. Han lever ännu en dag. Jajamän. Incomplete och andra försöket för Karlstad. Även om inte Jordan har producerat så många sacks så har den pressure man har satt ändå så att säga, tvingat Townsend ur rytmen. Och det är väl därför vi inte har sett ett speciellt bra passningsspel heller. Verkligen. Fickan har brytits ihop lite grann där i mitten. Man åtminstone får till en incomplete passning och därmed klockan stannar här. Fortfarande shotgun för Karlstad och vi har andra och 10. En gång
Inga safeties på plan. Springspel med Christian Forsman som ramlar oturligt där och det är tredje försök. Ja. Han blir faktiskt inte tacklad, han snubblar på eget bevåg. Inga yards på det spelet och där såg vi ju att Djurgården nu har börjat sätta lite mera folk in i boxen och spelar inte så konservativt längre. Ja, nu är det inga safeties på toppen här. Då brukar det oftast betyda att man blitzar, alltså man skickar några defensiva backar eller linebackers för att sätta mer press på quarterbacken. Viktig down, 3:e och 10. Ska Djurgården komma tillbaks in i den här matchen så krävs det att man stoppar Karlstads drive här. Townsend rullar ut, nummer, passning till nummer 84, Ted Olandersson. Men det är inte fyra nya försök. Långt därifrån. Vilket alltså leder till ett fjärde försök. Fjärde och fem ungefär. Det kommer ju nog Karlstad gå för det alltså. De kommer spela ett vanligt spel eftersom de inte har någon utpräglad kicker som vi har sagt flera gånger under sändningen. Ja, precis. Vilket naturligtvis skadar dem ganska ordentligt i det här läget. Ett fieldgård skulle vara guldvärt. Ja, det är ju tre säkra poänger. Det är inte sånt långt fieldgård. Det är ganska lätt att sätta här för en rutinerad kicker. Tror Townsend kommer att fejka till Forsman och springa själv? Ja, kan, eller rulla ut här. I alla fall en run-pass option. Ja, rullar ut här. Och det är en touchdown Karlstad. Nummer 84, Ted Olandersson. Stort, stort spel utav Karlstad där. När det som bäst behövs visar man ändå klassen och sätter in den TD:n. Det verkar vara en flagga här. Det är en clipping, alltså en illegal blockering under midjan av Karlstad. Touchdownen stryks helt enkelt. Stryks och man får flytta tillbaka ett antal yards. Baket av Lindqvist och ser den flaggan, det missade jag. Och det är därför vi sitter två här uppe. Till och med en saxblockering och det betyder alltså 15 yards om man spelar om försöket här. Det är alltså fjärde och riktigt långt här nu. Ja, nu kan de nästan sätta alla i en zon här i Djurgården. Ja, i det här läget måste man väl nästan passa bollen. Ja, det finns inte så mycket annat att göra här. Intressant att se att Karlstads offensiva backar huddlar. O-line deltar inte i huddeln utan står redan beredda på O-line och scrimmage. Det betyder nog att Karlstads offensiva linje redan vet hur de ska blockera, alltså fastblockera. En spelare får inte blockera en försvarare och sedan därefter en annan spelare blockerar under midjan. Det är alltså illegalt. Vi har en passning här av Townsend. Det är ganska mycket tryck på Townsend. Han får iväg bollen. Och den är incomplete. För lång tyvärr. Det är bra pressure av nummer 25, Daniel Wall. Daniel Wall. Mycket stort spel. Den som tvingar fram en incomplete pass. Och det var stort för Djurgården som nu verkligen är på hugget och spelar riktigt, riktigt bra. Bra, sund, defensiv fotboll av Djurgårdens liv här. Istället alltså tar Djurgården över bollen här. Och situationen är dock fortfarande sån att Djurgården ligger under med två scores. Så man behöver jobba ganska fort här. Ta sig ner och göra minst ett field goal och sen få tillbaka bollen innan matchen är slut. En play action igen av Carlos Barilla som får dansa runt lite här. Och passningen är för lång. Det är en fullständig passning från Barilla. Bra ändå utan Barilla så bara gör sig av med bollen utan att riskera någonting. Stannar klockan, sätter den. Stor pressure från Karlstads defensiva linje här. Han fick verkligen, om man kallar det i USA för happy feet. Han fick dansa lite på plats här, blev lite nervös. Till slut kastade han bara bort bollen. Ja. Dock ingen tid som tickar eftersom vi hade en incomplete pass. Så Djurgården kan fortsätta jobba metodiskt på andra 10. Springspel rakt upp i mitten till Axel Karlström, en countertrap igen som går långt. Det är Anders Järpset igen som stoppar den in trappen. Det är tredje gången. Där har Djurgården hittat någonting med den här snabba springspel till fullbacken. Ja, det verkar som de flowar lite för kraftigt. Karlstad linebacker med Nogel Jemide och sen kommer de snabbt tillbaka och ger bollen till fullbacken Axel Karlström där.
Det där han har haft en bra match, måste vi säga. Han har inte tillgång till matchstatistiken, men det ska bli intressant att studera det. Djurgården har sprungit bra med bollen på Karlstads tuffa box. Ja, väldigt, väldigt imponerad. Det är Axel Karlström igen den här gången. Är, ja, det blev några yards till slut. 3 yards. Kallad second effort lyckas han kriga sig till, för han var ju stoppad på... Ja, han stoppade på line of scrimmage av Karlstads defensiva linje där, men han lyckas trampa iväg för några ytterligare yards. Här ser vi en lite grann nackdel i metodiken för Djurgårdens offense. Barillas måste alltså springa ut till sidlinjen för att få spelet kallat av koordinator Wettergren. Någonting som i det här läget när man sprungit i mitten äter tid. Ja, tyvärr. Det tar lite för mycket tid. Man kan ju annars kalla in genom ett schema som man sätter på quarterbackens handled, eller kalla in det med andra spelare. Alltså man kallar in en wide receiver som byter ut en annan wide receiver med spelet. Och det är en complete pass till Christian Nilsson. Nummer 87, Christian Nilsson, ett nyförvärv från Tyresö Royal Crowns. Duktig spelare som var aktuell och deltog i landslagsspel förra året. Har gått från Tyresö till Djurgården, blev spelklar bara för några dagar sedan. Ja, det var 3 stycken Tyresö-spelare. Christian och hans bror samt Jean-Paul Alacantara. Bra nyförvärv för Djurgården. Timeout, Karlstad Crusaders. Karlstad kallar en timeout. Om vi tittar lite grann på de nyförvärv som Karlstad har åstadkommit i år. Har du några kommentarer där? Såklart har jag det. Vi har Håkansson till exempel. Ja, Erik Håkansson från defensiva linjen nummer 94 som var Superseriens MVP 2003, meriterade med college-spel. Vi har Johan Ståhl som vi har nämnt flera gånger under matchen. En väldigt välmeriterad wide receiver. Vi har Olof Flemström, D-line från Jämtland Republicans. En dominant i junior-EM förra året. Har vi sett någonting utav Flemström på planen idag? Han var ju tveksam inför matchen med ett knä som var dåligt. Tyvärr inte minnas. Olof är en dominant vart han än ställer upp på en amerikansk fotbollsplan. Fredrik Isaksson har vi sett, wide receiver i Jämtland. Daniel Eriksson har vi sett, wide receiver Jämtland. Vi har Joel Svensson, en mycket talangfull linebacker från Ekeby Grace. Vi har Rickard Wiklund, offensive line. Han startar inte idag. Och Rickard Robbins, defensive back. Båda två från Sundsvall, de är inte starters. Vi har Daniel Holmgren som vi nämnde förut. Nyförvärv från Basel, Schweiz, där han var proffs fjolårssäsongen. Vi har Olof Eriksson, defensive back, Falun, som returnerade en kickoff. Då är vi tillbaka där då. Passning av Barillas. Återigen ut på kanten. De dömer den incomplete och det ska Djurgården nog bara vara glada för där sparar de lite tid. Det var Christian Nilsson igen. Vilket alltså ger oss 2:a och 10. Det skulle vara mycket intressant i det här läget att veta exakt hur mycket tid som återstår av matchen. Verkligen. Djurgården passar i alla fall. Det är bra för klockskötningens skull från Djurgårdens coachstabs sida. Jajamän. 2:a och 10 som sagt. Barillas undercenter i en I-formation. Det är en countertrap igen till Karlström. Här försöker han studsa ut den. Det kanske inte var det bästa. Då springer Karlstad i kapp honom. Ja, man fick inte samma fantastiska produktion som man haft tidigare på just det här spelet. Sätter dem i ett jobbigt läge på 3:e och 10. Någon Jemide går ut. Kan vi förvänta oss ett no-back igen? Det har varit det varenda gång han har klivit av, känns det som. Så att nu är det en solklar passningssituation. Då sätter man 5 wide receivers på banan. En riktig passningsformation här. Normalt sett kan man också använda empty set som en springformation med quarterbacken. Men Carlos Barillas är inte den flinkaste med fötterna direkt. Oops. Passningen går lite för högt. Nu är det någon djurgårdare som oturligt ligger kvar på banan här. Han kommer upp ganska så kvickt. Ser lite gogg ut bara. Det är nummer 10, Carlos Barilla, som åkte på en smäll av Karlstads fysiska försvar. Jag tror att det var Carl Karlsson som var inne och igen hälsade på lite grann i offensivt backfield. Ja, 4:e, det är naturligtvis ingenting att snacka om. Det är bara gå för det. Så här sent i matchen finns ju ingen anledning att punta. Nej, verkligen inte. Nu ska vi försöka vinna matchen här från Djurgårdens sida. Och Karlstad vill ju också vinna matchen här med ett försvarsstopp. Då kan de sedan springa ut klockan. Gärna lite stöd från publiken här.
Återigen, empty för Barillas som får tryck på sig. Det är nummer 94, Erik Håkansson, som vi nämnde bland nyförvärven. Han är ny för i år från Eidsvoll, men har Karlstad Crusaders som moderklubb. Eidsvoll alltså, norska ligamästare. Otroligt stort spel av Håkansson som, om ingenting mirakulöst händer, kanske avgör matchen i det här läget. Ja, nu ser vi när Karlstads defense box är på gång, kan de dominera vilken europeisk offensiv linje som helst. Jajamän, och fortfarande ingen riktig information om återstående tid. Kommer kanske från Axel här alldeles strax. Kanske en interception eller någon annan på något annat sätt. Man har avvaktat åtminstone ett spel innan vi får den informationen. Första 10 för Karlstad. Man fortsätter jobba shotgun fastän man egentligen vill springa ut tiden. Ja, det kommer nog bli springspel med Anthony med Townsend. Ja, Townsend såklart. Quarterback draw, varit framgångsrikt. Och han springer för 4 nya och ganska mycket mer. Han bör försöka hålla sig inbounds i det där läget. Så klockan rullar precis. Som coach på plan så bör han ju ha kontroll på den detaljen. Men så blev det inte den här gången, utan klockan stannar. Men i alla fall en first down. Ser nere på sidlinjen att Djurgårdscoacherna febrilt ber om tiden från domarna. Än så länge ingen information, varken till oss eller till sidlinjen om detta. Ingen 2-minuters-varning har det varit än i alla fall. Då har vi ett springspel med Tunge Forsman här. Det är 2-3 yards. Det är Daniel Deniz, Djurgårdens defensiv dominant för dagen, som gör tacklingen igen. Ja, Kosta fortsatte alltså att hålla bollen på marken. Inte så mycket yards, men ändå precis den medicin Kosta ut efter. Flytta bollen några meter och låta klockan rulla. Kosta är här i ledningen och försöker naturligtvis att... Det finns ingen anledning för Kosta att stressa det här läget. Ta så mycket tid ni kan av klockan. Sådär, då har Karlstad använt så mycket tid de kan och Townsend springer återigen själv och har en stor lucka och tar mycket yards. Det är nummer 26 i Djurgårdsförsvaret som springer i kapp på honom. Thomas Sigurdsson är det som är på tacklingen. Som har kommit tillbaka från Djurgårdens IF från efter ett års spel med Göteborg Marvels i Superserien 2008. Göteborg som inte längre finns i Superserien har valt att kliva ner och spela division 1. Djurgården är de enda nykomlingarna i serien för i år. Tacklingen här. Första försök, Karlstad. Då är det springspel med Forsman som dundrar på här. Forsman är en riktig arbetshäst och en perfekt spelare att ha i det här läget när man vill verkligen springa med bollen för att ta bort tid av klockan. Nu är det first down och bollen är inbound, så det betyder att så fort bollen är placerad av domarna så börjar klockan rulla igen. Ja, det är första försöket på Karlstad. Man leder på Djurgården, så 9 yards. Klockan rullar, signalerar domare Axel. Än så länge ingen 2-minuters-varning, så det återstår en del tid av matchen. Det är Townsend som fintar bort nummer 39, James Smokey Robinson. Lägger en passning incomplete, alltså klockan stoppas nu. Det verkar vara en flagga här, det ser ut att vara en defensiv offside på Djurgårdens IF. Tyckte mig se någon Karlstadspelare som var downfield också, en linjeman som var överliner scrimmage. Vi får se vad Axel har hittat för någonting. Till att komma fram till det här beslutet från domarnas sida. Men hellre att det blir rätt än att det går för fort, såklart. Så där, då ska vi se.
Ställning, sex man på linjen, Gaza, 5 yards. Ja, illegal uppställning där, Sebastian. Ja, man måste alltså ha 7 man på line of scrimmage. Alltså 5 offensiva linjemän och så 2 till. Vilka man väljer ställa upp där spelar ingen roll, men det måste ha 7 stycken. Ja, och nu hade Karlstad bara 6. Bestraffas då med 5 yards. Fortfarande dock första försöket för Karlstad. Townsend tar så mycket tid han kan av klockan. Vi kan förvänta oss springspel igen. Ja, passspel nu. Ja, han kanske springer med bollen själv här. Letar en måltavla, men springer själv. Springer tyvärr då out of bounds. Och stoppar klockan igen. Townsend springer med bollen själv till slut. Han letade en passning, men stoppade ner bollen och sprang. Han avancerar några yards på spelet och man kommer ha sin andra försök på Djurgårdens 5 yards. Jag vet inte vad du tycker där, Sebastian. Han stoppar ju klockan genom att springa inbounds. Samtidigt vill man ha sin quarterback ta en stor smäll där för att hålla sig inbounds. Nej, det vill man ju inte. Och jag tror inte Karlstad har någon renodlad reserv quarterback heller. Så att Townsend tar nog helt rätt beslut i det där läget. Ja, där har vi en timeout tagen på planen. Kan man vara på sin plats och prata lite grann om Superserien generellt. Vi kommer ju sända fredagsmatcher varje vecka. Nästa tv-match är ju Tyresö hemma mot STU. Och den spelas klockan 19 på fredag på Bollmoravallen. Vet inte vad du har att säga om en sån match? Jo, Terry Kleinsmith har återvänt som quarterback för Tyresö Royal Crowns. De har en ny head coach i Todd Ferguson som tidigare coachade Karlstad Crusaders till 2 SM-silver om jag inte minns fel. Spelade lite quarterback själv. Så det är en helt ny coachingstab i Tyresö Royal Crowns och en ny gammal quarterback. Och det ska bli spännande att se ett nytt Tyresö. Solna Täby United var ju nykomlingar i Superserien i fjol och hade 2 segrar, varav en var faktiskt mot Tyresö. Solna Täby United har Joakim Strand som head coach, som är första gångs head coach. Och Marlon Alm, en av landslagets potentiella quarterbacks som leder dem i strid. Ja, då verkar vi vara klara för spel igen. Jag har fått information om att det återstår 2 minuter och 36 sekunder utav matchen. Townsend håller bollen själv och han stoppas för negativa yards här och det blir 3:e försök. Återigen så tror jag minsann att vi har en timeout kallad på planen. Det är naturligtvis Djurgården som kallar dessa timeouts för att om möjligt få stopp på klockan och hinna få tillbaks bollen. Och ha så mycket tid till godo som det bara går till sin egen offensiv drive. Sannolikt väljer alltså att använda sig av timeouts för att stoppa klockan. Det var Djurgårdens andra timeout. Man har alltså 3 stycken per halvlek att förfoga. En kvar. Och det ska bli 3:e försöket för Karlstad. Så lyckas man få stopp på den här driven så kommer man att få tillbaka bollen med någonstans runt 2 minuter kvar på klockan. Vilket är en ganska gott om tid för att sätta upp en scoring drive. Men nu måste ju faktiskt Djurgården skåra 2 gånger så de måste göra poäng. Och sen kanske en snabb onside kick, få tillbaka bollen, sparka den till sig själv. Och sen en snabb drive igen för att vinna matchen. Det är inte det lättaste. Absolut en tuff uppgift, men långt ifrån omöjlig och absolut fortfarande spännande för oss som får glädjen att beskåda den här matchen. Verkligen en mycket underhållande superseriepremiär. Det måste vi säga, och en härlig inramning med publik och intensitet från läktarplats. Townsend återigen i shotgun. Springer med Forsman och det är touchdown. Nu är matchen vunnen skulle man kunna säga. Jajamän, den touchdownen var spiken i kistan skulle jag vilja påstå. Forsman gör sin andra touchdown för dagen. 28-13 i det här läget. Om nu Karlstad väljer att gå för 2 poäng så kommer man att leda med 3 scores. Och då är ju matchen i princip körd. Ja, då måste Djurgården skåra i överljusfart skulle jag vilja säga. Och 2 raka onside kick är inte det lättaste att lyckas med. Nej, det händer inte ofta. Finns det ingen anledning att
deppa ihop för det. Oavsett hur det går här på slutet så har Djurgården gjort en fantastiskt bra premiär. Bättre än vi hade kunnat gissa, tror jag. Det är inte det lättaste att spela i Superserien när man nyss kommer upp från Division 1. De har spelat med bravur. Townsend letar receiver som inte kan komma ner med bollen. Ingen extra poäng för Karlstad alltså. Ställningen 28-13, Djurgården. 28-13 gör ju att differensen bara är 15 poäng. Där har vi bara två scores. Så att, den poängen var viktig att Djurgården försvarade. Verkligen. Nu gäller det att göra poäng snabbt, få en onside kick lyckas och sen... Ja, några långa passningar. Det är absolut inte omöjligt. Det är inte det lättaste, men det är inte omöjligt. Nej, just den stoppade extra poängen var ju så att säga det som verkligen ger Djurgården lite luft fortfarande. Kan Djurgården kanske till och med returnera sparken hela vägen? Det skulle ju verkligen vara en boost för Djurgårdens chanser att vinna den här matchen. Och publiken gör sitt bästa för att tända hemmalaget. De har ju kämpat mycket, mycket väl. Karlstad har samtidigt visat klass som inte har tappat huvudet när det har gått lite tungt utan fortsatt jobba. Och har faktiskt spelat, tycker jag, lite bättre i andra halvlek offensivt än det första. Det måste jag säga. Det har en helt annat offensiv lag från Karlstads sida. Mycket mer genomtänkt spelkallning av spelande anfallskoordinatorn Cedric Townsend. Jag vet inte, kanske Mike Messer, huvudtränaren, har sagt till om några taktiska byten. Det här kan gå hela vägen. Det är, de tar den hela vägen alltså. Det, nej, nummer 33 i Karlstad. Nummer 33 i Karlstad. Rickard Robbins som har Sundsvall Flames som en moderklubb gör en touchdown-räddande tackling. Och det är återigen Sebastian Blom som visar vilken otroligt explosiv spelare han är. Det var bara marginaler verkligen som skilde från en touchdown på returnen. Rickard Robbins ska helt klart bli bjuden på glass på hemresan efter det där. Ja, det där var en matchavgörande sekvens kanske. Hur som haver, Djurgårdens anfall är igång. En passning från Barilias här, han laddar bussan. Ja, lite för brett. Tycker det ser ut som hans receiver tar det där mönstret lite fel. Det ser ut som att vara fade kallat och det mönstret ska ju vara på utsidan och han tar insidan, ja precis. Ja, bara några sekunder tickar. Ingenting att förlora i detta läge utan det är ju klart att man tar... Andra och 10. Nu kan vi glömma allt vad field goals heter. Man är under med 15 poäng som behöver två stycken touchdowns. Och en etta och en tvåa för att komma lika, två tvåor för att vinna matchen. Precis. Så här är det bara att rulla på alla fyra försöken och konservera så mycket klocka det bara går. Passar här. Åh, det var... Han är lite stressad här, Barilias. Det är inte bra placerade passningar just nu. Den där smällen på tidigare possession kanske gör sig lite påmind och han stressar iväg bollen aning. Det är inte det roligaste att ha Carl Karlsson på besök. I alla fall inte på en fotbollsplan. Nej, precis. Privat är ju Kalle en jättetrevlig kille. Jimide av plan igen, så vi misstänker att vi kommer få se en no-back. Det ser ut som det, ja. Kanske folk undrar varför man inte bara kör no-back. Det är lite protection-problem när man inte har backar i backfield och man får inte lika många passblockerare helt enkelt. Nej. Under en hel match så kan det slita mycket på quarterbacken. Här försöker vi oss på en till Blom igen, men han blir stoppad väldigt fort av nummer 21 i Karlstad. Försöker hitta 21an som är Viktor Jansson. Då betyder det att vi har fjärde. Och jag tror att Djurgården har kallat sin sista timeout. Nej, men nu måste de gå för en sång här i Djurgården. Det här är alltså den sista skärvande fjärde och 12 kommer på detta spel. Gå för en sån eller möjligen jobba lite kortare för i alla fall en first down är ju ett måste givetvis. Ja, det skulle de kunna göra här. Det gäller snabbt upp på linjen igen för att sätta igång spelet för klockan rullar. Det här spelet som kommer nu är naturligtvis helt avgörande för matchutgången. Vad tror du coach Wettergren har hittat i spelboken? Jag tror att han försöker isolera Sebastian Blom är någonstans på kanten och en djup bomb rakt in i en zon och helt enkelt spela för en touchdown, en gissning. Ja, och det ser ut som att Karlstad
sitter i man och spelar två safeties på toppen. Barillas har i alla fall tid att hitta en spelare. Det är Christian Nilsen som blir ganska kraftigt utlagd där, men en helt det är väldigt bra spel, hårt spel av Anders Järpset. Inga flaggor på planen, vilket betyder att Kasa kommer att ta över bollen i offensivt läge, och eftersom Djurgården inte har några timeouts kvar så kan nu Karlstad downa ut, som man säger på svengelska. Och vad betyder det, Sebastian? Man tar ett knä, alltså man i princip avsäger sin down och får då i utbyte en rullande klocka. Ja, och det kan man göra på både första, andra och tredje försöket, och det bör räcka för att ta tillräckligt mycket tid av klockan för att matchen ska vara slut. Steven ner i hörnet på Ensson och en fin passning, men Karlstads defensive backfield gör en fantastiskt bra insats där och tacklar Euros och Steven innan han går fram. Första försök Karlstad alltså. Ser inte riktigt ut som man tänker ta ett knä. Han kanske springer med bollen, då kommer ju klockan också rulla. Ja. Jajamän, det är till Forsman här som truckar på här. Oj, oj, oj. Fyra nya och nu är det avgjort. Nu är det definitivt avgjort. Starkt av Karlstad att styra upp en jobbig situation. Räddar först en touchdown med ett bra spel av Robbins på special teams där. Verkligen. Och sen på fjärde försöket när Barillas hittar en öppen Nilsen i Ensson så gör... Vem var det som Anders gjorde spelet? Anders Järpset, nyförvärvet från Aidsvoll 18-14. Visat sig vara ett väldigt viktigt nyförvärv. Verkligen. Många touchdown-räddande tacklingar från den väldigt duktiga norrman. Townsend kontrollerar med Axel hur mycket tid det är kvar på spelklockan. Det är Forsman igen som truckar på här och ja, han håller sin inbounds för att klockan ska rulla. Ja, det är ju så att springer man out of bounds så stannar klockan. Därför är det viktigt i det här läget att hålla sig inbounds, vilket man från Kiel lyckas bra med. Vad var det han kallades? Tjuren från Kiel. Tjuren från Kiel, så var det. Inbounds och out of bounds betyder då att hålla sig innanför spelfältet eller utanför spelfältet för er som har lite problem med engelskan. Mycket bra uppstyrt av Lindqvist. Hoppsan, där har vi en penalty på Karlstad. Vi har en spelare som inte riktigt klarar av att stå still. Det är Daniel Eriksson, nummer 6. Som kommer att ge sitt lag en 5-yards bestraffning. Man hör även Daniel Holmgrens klara stämman ända ner från planen där han ropar på Eriksson att han ska skärpa sig och stå still här när matchen snart är slut. Hörs ända upp till båset, Daniel. Det är bra. Då lär han också ha hört det. Ja, det är nästan bara formaliteter här på slutet. Så om vi blickar lite grann framåt, Lindqvist, för säsongen 2009. Dina tankar om framtiden? Jag tror att Karlstad Crusaders kommer bara bli bättre och bättre desto längre säsongen lider och vara klara favoriter till guldet. Stockholm Mean Machines har väl inte haft någon vidare succé här på försäsongen mot europeiska motstånd. Förlust både mot norska mästarna, eller norska tvåorna, Oslo Vikings, och finska mästarna Porvoon Butchers. De möter norska mästarna Eidsvoll 18-14 nu till helgen och vi får se hur det går där. Idag har vi i alla fall ett slutresultat att presentera på Östermalms IP. Efter en charmant fotbollsmatch av båda lagen så har vi ett slutresultat som säger att Karlstad Crusaders vinner den här matchen 28-13. Stort beröm till Djurgården som bjuder upp till match i fyra kvartar. Det är en väldigt bra premiärmatch. Det är inte lätt att vara ny i Superserien. Det är enorm skillnad på Division 2, Division 1 och Superserien i svensk-amerikansk fotboll. De bjuder verkligen upp till match till guldfavoriterna Karlstad Crusaders. Det måste vi säga. Karlstad kommer att bli bättre. Var lite grann upp och ner idag, men med rutin och fysisk förmåga så vinner man ändå den här matchen. Nästa match för Djurgården är på bortaplan mot Stockholm Mean Machines den 9 maj och Karlstad får vänta ända till 22 maj när de spelar sin nästa match som också är på bortaplan, då i Arlanda. Vi passar väl på att tacka för uppmärksamheten för idag och säger att nästa tv-match alltså är Tyresö mot STU och den spelas nästa fredag 19.00 på Bollmoravallen. Tänker ni inte vara där på plats? Titta gärna in på våran sändning. Tack för idag och tack Sebastian. Tack så mycket. Krympt, tack. Jag har ont i öronen, jag fick kameran här. Jag måste spela tryck. Ja,
Det var kul som fan. Ja, det var riktigt roligt. Ja, för er som har varit på en hemmamatch hos Djurgården amerikansk fotboll för allra första gången idag, så kan jag ju tipsa om att det kan, om man vill tacka hemmalaget, så kan det passa sig att stanna kvar någon minut. Men lagen tackar för att han brukar fira alltid. Man har överknättar och tacka. Tack för att jag säger. Yeah.
Dan! Har du sett Kristina? Ett två. Okej. Ja, okej. Okej. All right. Ett två. All right, we have Cedric here from Karlstad Crusaders. Cedric, what's your opinion about the game today? It was typical first game, a little sloppy. We looked pretty good at times, but we got a long way to go. Your Gordon came out with a lot of intensity. It took us a while to match that intensity, but we took care of business when we had to. Hats off to your Gordon for playing a good game. Right, and do you know about your match for the next game? Do you know against whom you're gonna play? I'm not really sure. Next game, who we got? Next game. Yeah. I haven't really looked at the schedule. I just knew we played Eurogordon first. I think it's Orlando too. Orlando Jets should be a tough match. That's great. And your goal for this year? How far do you think you're gonna go? To the goal, man. To the goal. That's the plan. That's what's on everybody's mind, gold medal. Right. I want to congratulate you for the game. You made a really good match. Thank you, sir. Thank you. All right. Thanks. Yeah, sure. I think that we close now for today, but we will be in Karlstad as well. We will be at Canal Plus then. Okay. That would be nice. Exactly. Her name is Nova, and she's just a beautiful young lady. Really, this is her father, our defensive line coach. Sit down.